Utan internet så hade jag aldrig träffat min stora, stora kärlek i livet. Utan internet så hade jag inte kunnat ha samma kontakt med mina barnbarn. Utan internet så hade jag aldrig kunnat driva mitt företag. Utan internet hade jag aldrig lärt mig koreanska. Utan internet hade jag aldrig börjat blogga. Jag har en trädgårdsblogg som heter kolitott.se. Handlar om trädgård, gråsugger och lite andra saker i livet. Kondomkungen.se startade jag 2004. Försökte på något vis visa svenska folket att det finns alternativ där ute. Och framförallt så finns det olika storlekar. Jag var ganska desillusionerad, nästan bitter. Men jag gick in på nätet. Och sen såg jag en bild, en svartvit bild. Där jag sa, fan vad snygg du är i svartvit och sånt där. Och då svarade hon att, så synd att jag på riktigt är i färg. Och det tyckte jag var så bra svar. Så tänkte jag, en hjärna bakom det här vackra yttret. Jag har några kompisar från USA som har flyttat till Korea och jobbar där nu. Så de lär mig koreanska och sen så lär jag mig själv genom att kolla på till exempel program från Korea. Så utan text, och då blir det liksom att man lär sig hur man ska uttala det och när man ska använda vissa ord. För de har väldigt mycket ord som inte vi har. Jag har träffat människor genom den här bloggen som jag inte kände innan. Det är jätteroligt, som jag har träffat på riktigt, som har kommit och hälsat på mig i min kolonilott. Vi hade en familjemiddag, födelsedagskalas, och där var det så mycket barnbarnsbarn. Och då sa de att det är klart farmor, när du har en dator, att du ska in på Facebook. Och då tyckte jag att det var nog för svårt för mig, så det tror jag inte jag kan ha. Jo, då, vi ska ordna det, och de ordnar foto och satt in alltihopa. Och därmed var jag inne på Facebook. Nu har jag varit gifta i 4 år, varit tillsammans i 7. Och utan internet så hade inte detta varit möjligt, hade inte det här hänt överhuvudtaget. Hej allesammans! Hej. Hej! Varmt välkomna till den här konferensen om digital delaktighet och kampanjen DigiDel 2013. Och vi som står här, det är Kristin Kars Ingels som är kanslichef för kampanjen. Vi har ett kansli som driver en del av kampanjen. Och jag, Christer Marking, som har haft lite samband med .se under ganska lång tid. Men jag jobbar med Kristin i kansliet. Ja, yeah. Det är verkligen jätteroligt att det är så många som har kunnat komma hit idag. Och vi har också en hel del med oss på webben, tror jag. För vi livesänder hela dagen och kommer kunna sen ses i efterhand också. Så jag tänkte be Fredrik att filma publiken här. Så ska vi se om publiken och webbpubliken kan mötas. Ska vi se, går det? Så där, ja, då kan ni ju vinka till dem på webben. Det är nästan ännu brantare än man ser där. Ja. Och alla som vill kan naturligtvis twittra under dagen. Vi ska se om vi får upp en Twitter-adress här. Här har vi den. Hashtag DigiDel 2013. Och Linda som sitter här framme, Sandberg, hon kommer att rapportera under dagen vad som händer på Twitter. Vi har just sett en film om digital delaktighet och vi kan se att det är väldigt många fördelar med internet. Man kan odla sina intressen, man kan driva ett företag och man kanske till och med kan hitta kärleken. Men det är också en nödvändighet om man ska kunna fungera väl som medborgare i Sverige idag. När vi lanserade kampanjen DigiDel i april så stod 1,5 miljoner människor i Sverige utanför internet över 16 år. Och vi satte upp ett väldigt konkret mål för kampanjen. Att vi med samlade krafter utifrån våra respektive organisationers uppdrag och mål samverkar vi för att få att den digitala klyftan minskar med minst 500 000 personer under 3-årsperioden 2011-2013. Då har vi en första fråga. Just, då är det så här att ni har fått ett kuvert
I det kuvertet så ligger det lite information om projekt som .se finansierar inom ramen för kampanjen. Där ligger också en karta där det finns lite restauranger och sånt där som ni kan titta på. Men det finns också en grön och en röd lapp, de här. Och vi tänkte i all enkelhet göra så att med hjälp av dessa ställa några frågor till er då och då. För att höra hur läget är. Och den första frågan som vi tänkte ställa nu, det handlar om mer att få veta mer om hur ni relaterar till kampanjen. Och egentligen hur många av er som är med i kampanjen redan eller vet att ni kommer att gå med i kampanjen i någon snar framtid. Och då skulle ni sätta upp den gröna lappen, alla de som är det. Oj. Och så får vi en bild på publiken. Ja, men det är ju fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Då är kampanjen ingen direkt nyhet för de flesta av er. Underbart. Och då undrar ju många utav er hur det går med kampanjen idag. Och då kan vi rapportera utifrån det som har rapporterats på vår webb, digidel.se, att det finns verksamhet nu i 15 län. Ska vi se om vi får upp en karta. Ja, där har vi den. I 15 län har vi verksamhet. Och målet för nästa år är naturligtvis att få verksamhet över hela Sverige. Vi har över 80 partners och cirka 25 eldsjälar som har lagt upp insatser på digidel.se. Och där finns nu över 100 000 utbildningsinsatser registrerade. Så det är otroligt bra jobbat. Och det är ju tack vare er. Alla som vill kan alltså bidra med en insats på vår webb. Och då tänkte jag be Linda berätta om webben. Vi har en bild på webben. Har du en mikrofon? Hur man gör för att gå in och registrera sig. Hallå? Ni ser att det står gå med där. Då går man bara dit och sen så väljer man om man är partners eller eldsjäl. Och så skriver man helt enkelt in hur man kan bidra till att nå det här målet på 500 000 personer. Och så trycker man på en knapp och så publiceras det här. Och så är man där helt enkelt. Det är inte svårare än så. Och om man tycker att det var någonting som var krångligt så kan man mejla oss till på kansliet@digidel.se så hjälper vi till. Men man sköter det här själv och man väljer bara en kontaktperson då. Vem som ska vara den och den får lägga upp och ha hand om det där, så kan man uppdatera det och sen kan man också lägga in och upp insatser. Och det finns ju andra saker som är bra på den här webben med, sånt som händer runt om i landet kring det här, och vem som helst med i kampanjen får också skriva på den här webben såklart.